herrsingels omgång 2 kommer att starta på bord nummer 5. Där möts Tang från Hongkong och Jang från det jävla bort. Thank you.
Two,
Sveriges andra omgång rullar på bord nummer tre. Ska vi strax ha match mellan Kenta Mats Odaira som möter Frankrike. Mats Odaira och Kenta Frankrike på nummer tre. Tyskland möter Lian, Kina.